rakproblem närmar sig. Trevligt att träffa dig. Prinsessa Katarina, afepisk. Katta, det är jag. Kan inte du sluta le? Jag tror min mun har fastnat, Jimbo. Hej, Björn. Kommer ni snart? Ja, men jag tror inte att pappa tar mig för att kul. Vi tänkte att han hade något i kikan, men jag har inte sett något som är värt att stjäla. Rädda er själva! Här är den, Björn. Vår skatt som vi ska far och son stjäla. Mayday, mayday. Vi är framme om några sekunder. Hörde tal! Vi måste vara en mamma. Hon måste se till så att riddarna bekämpar Tokyo och rädda marknaden. Så att hon kan åka det stora hjulet med mig. Kära medborgare, idag har vi samlats för att hylla den ökända kaninen. Sannoliken den mest fantastiska och skönaste kaninen i hela vårt rike. Det är ju så att en kanin måste... Jag gillar att känna vinden i håret, men jag måste varna dig. När man är allra högst upp så blir det stopp. Okej, vad var det som var så brådskande? Ledsen, Henry, men ditt problem får vänta. Vi har en drake att ta hand om. Jag trodde att det skulle vara en rolig dag. Exakt. Jag berade för oss båda två. Skydda drottningen och statyn! Förlåt, gumman. Det verkar som att vi får vänta lite med det stora hjulet. Låt dem inte ta vår kanin! Kul. Det är inte roligt, det är icke skoj. Har du någon idé, Jimmy? Hjälp mig knyta loss dem så att vi kan blockera drakens väg. Det är okej. Tokyo kommer inte ta statyn. Du ska få se. Det är inte det. Allt jag ville var åka det stora hjulet med mamma. Och här står jag och knyter upp knutar. Sluta! Vi kommer inte att få statyn. Det är nog bäst att vi ber oss hemåt. Struntprat! Ballongen kan inte stoppa mig. Har du några fler strålande idéer? Katta, jag vet! Ta de där kaninerna. Pappa, du kör en skrik och släng! Sluta kasta kaniner på mig! Här kommer huvudrätten, Henry! Björn, en perfekt drakklubb för att fånga din pappa. Bara slut ögonen. Det var riktigt nära. Björn stoppade Tokyak från att krascha rakt. Det stora hjulet! Oj då. Jag visste inte att den där karusellen var läskig. Björn, stick! Ni behöver inte tacka mig. Pappas uppgift och allt sånt. Min riddare och jag, alltid redo för att...